Tjena, video 3 av Super Mega Duper Rupert Looper Super Mega Howl I Wish. Vad klockan är, vi är slut. Mystery Box. Del 3. Det är alltså, det här är helt galet. Om ni har inte sett del 1 och 2 så måste ni se dem. Men snabb recap är att jag köpte Mystery Box Wish. Full med grejer. Jag valde 60 plus. Alltså jag är säkert 300-400 i den. Men vi kör. Snabbt tempo så ni tycker det är roligt hela tiden. Och vem tycker inte om att öppna paket? Vet inte. Nej. Rätt move? Nej. Nej, men... Jo, det kan nu vara. Ja. Det kan faktiskt vara, det kan nu vara rätt move, ja. Alltså, jag är helt tjock och alldeles konstigt. Så som ett hjul till en bomba, alltså en sån skydd. Jag tror det är rätt move, men jag kan ha fan. Ja, vi får prova. Man får ha lite bra vad passar. Rätt muff på. Muff. Mm. Här är en... Den, eller? Vattos Locos Forever Homes SE. VH-band. Tres puntos. Har ni inte sett det så vet ni inte vad det är. Hårband. Stretch and fresh. Det är ju som man drar, ja, det är sånt man drar över byter och sånt här. Kastruller och sånt, ja, ja. Oj, ja. Ja. Gummi, ja. What is this? Ah, det är hår. Nej. Wow, det är en peruk. Jo, jo. Du måste ta fram det. Och det ligger så fint, ja. Men är det hår, peruk eller är det klipp i hår? It's a peruk. En riktig peruk. Men det är hårnäs. Här är vad man ska göra. Nu är det inte upppackat, det är några hårnät. Här är man gör med hårnätet och sånt. Sappy Bironi. De passar dina sådana string du fick i video 1. Så är det, mina string från video 1. Har ni sett i video 1? Faller du ta en nästa till mig? Sorry YouTube. Ja, ni får... Jag får hänga här så att kicka. Vad gör jag nu? Jag ska ändå snabbt packa upp. Jag kickar på någonting. Gör du det? Det håller du inte på att spela in nu då? Jo, men jag ändrar upp färg. Ursäkta. Den är fresh. Vi tittar här i lådorna. Fan vad äcklig han är alltså. En fucking peruk, ja, mannen. Oj, nu fick jag två grejer här. Nu tar vi dem. Jag får se grejer. Ska vi först vad som är denna här? En banangrej. Böjd sak. En livrem. Vi borde skulle gissat innan vi öppnade allt. För det var ett väldigt långt sätt. Vad fan är det? Är det också en rattmoff? Vad är det? En piska? Vad är det? Är det något man knäpper och stapp fram? Något spännande. Någon sorts... Någon sorts ren? Nu måste man trycka ner, ja. Så kan man spänna den in ut. Någon sorts ren? Kan någon som vet vad det är? Men det är ren, du kan... I kommentarerna! Men kan väl ha det? Den är till någonting. Barsäker och livren. Den är till någonting. Nej, det är tror jag inte den är livren. Ja, jag vet inte. Kanske är inte detta här. För det är samma paket.
Eller vad är det? Ingen aning, men det är M. Okej. Okay. Ja, det är någon sån... korsett. Dra in grej. Det är en korsett. Typ, ja. Linnekorsett. Skriva M. Okej. Okay. Ja. Alltså, det står ju namn på. Ja, jag vet. Det står namn där. Kathleen Heyer. Heyer. Kessmer. Kessmer, det är det. Nej, det här får inte trevligt på. Det är en Pokémon spara från Collectors bok. Ja, yeah, man sätter något... Nej. Ja, men Jesus, är det en inbrottssäker eller är det en inbrottssäker? Det är som att sätta korten i, eller? Ja, det är en plastfickor. Som man samlar kort i. Men lite trevligt. Ja. Jag kan ramla den här. Är den... Nej, den är inte skum. En till. Gotta catch them all, Pokémon. Mm. Det var lite god, men det är sånt fina då. Nej. Nej, men vadå rep? Det är en ögla då. Vad är det? Det är bitar. Det är någonting att hänga upp. Det är inte någonting kruka som man... vet nu. Jo, precis. Så hänger du en kruka. Häng upp den. Och så ska du hänga krukor ja, i där. Ja, coolt. Ja, oh, fan. Ja, där ser man. Eller en kruka i. Det är typ, nej det är Christmas decorations, julstjärnor. Det är snöflingor, snöflingor är det. Man ska hänga upp. Nästa paket, nästa paket. Massa snöflingor, man ska hänga upp snöre. Den, oj oj oj. Kian, dörren. Nej, jag tittar inte namnet. Men det är lite roligt. Jag menar inte tittar namnet, för att det är... Nej, GDPR. Oj, nu ska jag missa den här. Vad är det? På riktigt, vad är det på något läskigt? Nej, ah, det är klippon. Det är klipptal. Alltså det är... Jaha, okej. Okay. Ja, okej, okay, med klipps. Ja, okej. Okay. Ja. Du har inget att sätta det i bara. I röva. Nej, det är så man styr fast, jag vill säga. Nej, det är med klips. Det är sådana du sätter upp med det. Ja, med klips, ja. Okay. Ja, jag kan inte göra. Jag kan sätta det skägg. Ja, det kan du göra. Jag tror det bara, det är fel färg till mig. Jag kan inte ha det. Amen. Det är någon som behöver lite hår. Som har något att sätta det i. Som har svart hår. Så har vi lite hår tillgängligt. Och är detta grejer till hår? Det är inte samma kanske. Det är en annan grej. En leksak eller? Snutte? Strumpor? Är det till fötterna så man ska ligga och titta på dem? Åh, titta! Strumpor, babystrumpor. Babystrumpor, så ska de ligga så... Oh. Han var jättegullig. Ja. Var ska man hänga det? Det är nu till nycklar. Va? Jag får se. Det är, typ, är det inte napphållare? Det är kanske napphållare. Jag vet inte om man öppnar och stänger, men...
Inga att läsa. Knipsa ju. Det får man väl läsa. Lägg märget där. Ja. Ja. Jag lägger märget här. Jag har en kniv. Jag har inte haft att göra det på mig. Men... Åh, det är till babys huvud ju. Är det? Jag tar inte på den. Det är till flicka ju. Eller så ut som på band. Men det tar jag inte. Det är till flickhuvud. Eller man kan ju sätta den på en pojkock. Kidsock. Ja, halkisock. Fast det är på hälen bara. Trör den utanpå dina vanliga strumpor. Det är till däcken. Till? Till däcken. Navkapplarna. Ja, det är form. Den är rätt coola. Nu har jag ingen form längre. Nej, man kan ju sätta den på en annan bil. Det är trevligt. Någon som har form kanske. Någon som är sugen. Hojta. Kolla denne paketen. Det är nu bara att det är jättemånga i den. Ja. Skitsamma. Jag kan öppna lite. Och kolla den på ombuden. Den var ju svinkul. Den var riktigt häftig. Wow, jag ska kolla på den. Jag får öppna den på. Till. Är det en annan? Nej, det är en topp. Topp? Ja. Den passar en liten person. Är det XL? Det är XL, men den ska ju sitta tajt i en sportstopp. Ja, precis. Så det titties won't jiggle jiggle round. Mm. Jiggle jiggle. Yeah, with me. Men tröja, nej. Det är omgått. Kuddförhåll. Nej, vad häftigt. Jag står gamer. Vad kul. Ja, coola kuddförhåll. Yeah. Ja, yeah, det var skithäftiga. Vad jag får känna på. Jävlar mig så fint. Det var riktigt så mjuka. Ja, skit. Vad roligt. Ja. Vad roligt. Ta en rolig tid. Yeah. Oj. Du tar bara de bygga paketen. Så kommer du ha 5 miljoner smör sen. Nej, men jag... Där är allt möjligt. Den får så vara det. Den kändes rolig. Det var den kanske inte. Det är Minecraft. Det är Minecraft. Men det var en hårt i den också. Det såldes som Minecraft i alla fall. Är det? Det såldes. Nej! Är det sant? Jag vet inte. Vad sänder jag med det? En säck med något. Det är inte Minecraft kanske. Det är bara något. Det är något hårt i det. Är den som en... Vad är det? Man kommer ut med så grejer. Kommer vi få i det där sen igen? Vi måste ju se vad det är för något. Det är tält. Är det? Det måste det vara. Det var pinnar. Eller vad är det kanske? Där var någonting. Nej, det är inget tält heller. Nej, det är en fallskärm. Nej, jag tror det kan vara hängmatta. Vänta, vi får hålla i varsin ände här nu. Nu kommer vi aldrig få hänga så du vet. Det måste vara en hängmatta. Nej, det är en... Nej, det är... Jo, det är en hängmatta. Håll i kroken. Det är det. Fan vad kul. Med myggnät över sig. Jaja. Den var skithäftig ju.
skitcool. Riktigt, riktigt fett. Jag vill tappa micken, vänta lite. Så. Ja, den var riktigt fett. Oj, nu filmar jag överallt också. Den var riktigt fett. Problemet är att jag tror aldrig får i den här. Nu får ni titta lite konstigt. Nu får ni... Men skit i det. Nej. Då får vi få i. Nej. Jo då. Efter arbetet med asiaterna så många år så kan jag säga att... Jag ska visa. Jag samarbetar med en asiat. Ja, men det blir jättebra. Jag vet hur de jobbar. Nu trillar kameran. Det här blir jättebra. Står inte det ännu? Du? Inte på mig bara. Utan titta på kunderiet jag håller på med. Så. Kolla. Det känns som det har gått en lång video. Jag har varit asiat i mitt tidigare liv. Vi får se ihop. Vi får se. Det blir bra. Vi får se ihop videon. Ta den där i hörnet till mig. Den där. Den där, ja. Vi tar den här och sen ser vi ihop videon. För vi måste återkomma till del 4. Är det en gubb? Ja, det är det. Fan vad roligt. De här säljer vi själva. Det är en hållare. Vi säljer dem till... Det är Google. Google Home. Det här är hållare till skotrar, cyklar, mopeder. Fantastiskt, de går så fort de kommer in. Vad roligt att det kommer sån här. Det är en god plussen dessutom. Underbar är den. Jag har en liknande på min skoter. Så du fäster den och sen så, den är jättelätt att applicera. Sen har du mobilen, sen är det en massa tillbehör. Så sätter du fast mobilen. Underbar är den. GPSen, allt under tiden du kör framförallt skoter är den väldigt populär. Det var faktiskt roligt. Det var ingen rolig avsnitt. Ja, men... Ta en till då. Den mask. Titta, så som ansikte. Då tar vi den. Titta. Sorry att videon blir lite längre, men ni älskar detta. Detta är ett ansikte. Ni älskar detta här. Titta här som näsan. Det måste vara en mask. Ni älskar detta här. Maskor. Ja. Kolla, det var bra. Ja. Nej, det är inte de som är inbyggda. Jo, det är det. Fy fan, vad kul! Varför ligger den där? Jag vet inte. De här är skitfeta! Mm. Jag ska öppna försiktigt. Kolla här! Ni ser, det är skitsnöga! Sätter du batteri i den här, så lyser de här över hela ansiktet. Riktigt, riktigt kul. Och två stycken, en blå och en röst. Det här var riktigt roligt. Äntligen var det som man blev... Ja, det här var riktigt, riktigt fett. Fy fan, vilken fej. Alltså, vi har mer gärna finish, alltså. Den här mystery boxen, shit. Wow, vi är fan långt ifrån klara. Okay. Men, alltså... Hoppas ni kommer tillbaka för video nummer 4. Hej, hej!